förvaltaren eller på fonden. Som Maja Nilsson håller ihop. Det här känns lite osynkat. Klockan är 12. Hörrni, varmt välkomna till det här seminariet. Välkomna och sätt er här också. Och vi ska välkomna de som tittar på webben också. 17 mål som ska förändra världen. Är det någonting för förvaltare av din, min, allas vår pension och våra besparingar? Vilken roll kan de här pengarna spela? Om det handlar de här kommande 45 minuterna. Och jag som ska moderera här heter Karin Svensson och jag är rådgivare på Sida. Och vi har en diger panel. Tyvärr så fattas det en person som är på ingång och det är Karin Jämtin, generaldirektör för Sida. Men hon kommer när hon kommer så att säga. Men vi har här Staffan Hansén från Vänster, vd för SPP. Vi har Lisa Jonsson, vd för Robur. Carl Cederskjöld, vd för Handelsbanken Fonder. Javiera Ragnarts, kapitalförvaltningschef på AMF. Peter Elam Håkansson, ordförande East Capital. Lotta Engsell Larsson, ledarskribent på Dagens Industri. Rickard Grötheim, vd på AP7. Och Jens Henriksson, vd för Folksam. Och hörni, det här måste ju faktiskt vara en av Almedalens allra tyngsta paneler kapitalmässigt. Tillsammans så förvaltar de 2 600 miljarder kronor och lite till. Och det här tycker vi på Sida verkligen visar på det oerhört stora engagemanget från investerare för Agenda 2030. Och det är värt en manifestation i sig. Så jag tycker att vi förenar oss i en applåd för alla som har ställt upp här. Men den här stora tunga panelen ställer sina krav på att hålla tiden. Och jag har räknat ut att det är ungefär 2 minuter för er i inledningsanförandet. Så jag kommer vara lite sträng här med tiden. Så vi får se det här samtalet som en början. En början som kan på någonting som kan fortsätta under hela Almedalsveckan efter det. Och kanske ända in i 2030. Investerarna och investerarnas roll på Agenda 2030. I år så har FN satt särskilt fokus på det här genom generalsekreteraren. Och jag skulle vilja då, i och med att Karin är borta, fråga dig Jens. Varför tror du att agendan just engagerar investerare och var tror du FN ser potentialen i det här? Jag tror att i grund och botten så tror jag det är 3 orsaker. Den första orsaken tror jag att vi alla här, vi är mamma och pappa, jag säger farmor och farfar, men det sa jag inte. Men vi naturligtvis måste ju ta ansvar för den värld vi lever i. Det andra är att vi, en del av oss har konsumentmärken och om det är så att vi skulle göra fel, då kommer vi att straffas. Och sen den tredje, vilket jag tycker allt mer blir uppenbart, det är för att tjäna pengar till, i vårt fall, våra kunder. Vi vill kunna se ut och få till en bra avkastning och då handlar det om att se till att investera långsiktigt och hållbart för vi tror att det är lönsamt. Ja. Jens och Rickard, ni är ju båda vd för mainstream-investerare kan man säga, stora tunga förvaltare. Vad är Agenda 2030 för er och vad ser ni som er roll i det här, Rickard? Ja, alltså Agenda 2030 är ju då ett internationellt FN-ramverk och sanktionerat av världens stater. Vi har ju även Parisavtalet då, som är undertecknat av alla världens stater i princip. Och det tydliggör mål för hållbarhet på ett väldigt bra sätt och ett brett sätt och hur det ska uppnås. När det gäller då hållbar tillväxt, fattigdom och klimatet inte minst då. Och vi gillar den här typen av ramverk, internationella ramverk, som då det är viktigt att vi investerare förhåller oss till och stöttar. Och det tycker vi är den viktigaste rollen, för att på något sätt så allting kokar ju ner till mål 12, hållbar konsumtion och produktion. Vi kan vara med och påverka de företag vi investerar i på ett tydligt sätt. Och jag tycker att det här, alltså SDG:erna som de kallas för hållbarhetsmålen, är ett väldigt bra sätt att som investerare förhålla sig till. Sen är det 17 mål, 169 undermål. Det blir väldigt stort, så man måste nog fokusera som investerare på några av de här som är speciellt viktiga över tid. Och det är det vi tror att vi då med våra pengar i AP7, icke-väljarnas pengar, kan göra. Ja, men hur ska man just kunna investera effektivt då i Agenda 2030? Vilka är vägarna, vilka instrument finns och är det brist på det?
Jens och Rickard? Men jag kan ju börja med att när vi började titta på det så för ett antal år sedan så började vi jobba väldigt mycket med så här, vad vi inte ska investera i. Och där har vi då legat i framkant och på med detta kanske i 20-30 år. Det som nu händer är att alla här börjar också titta på detta. Va? Så det är ju bra för världen men lite dåligt för Folksam. För att de börjar liksom då ta marknadsandelar på den här marknaden som vi hade tänkt behålla för oss själva. Men då måste vi röra oss och vi rör oss nu det är att fundera mycket mer på vad ska vi investera i som är bra. Och det är det som är så att säga nästa steg, men betydligt svårare. Och då har vi tagit det första steg mycket i det vi kallar för gröna obligationer. Och då har vi framförallt köpt de multilaterala utvecklingsinstitutionerna. Alltså Världsbanken, Europeiska investeringsbanken, European Bank of Reconstruction Development, NEB. Och sen ser vi då till att våra pengar, eller Folksams pengar, gör ju då nytta för att mer uthållig värld samtidigt som vi kan förbättra avkastning till våra pensionärer och de som har bilförsäkring hos oss. Det är coolt. Så utvecklingsbankerna är en viktig förmedlare av de här pengarna? Precis. Mm. Rickard, vad har ni gjort det senaste året på Agenda 2030 som är viktigt? Ja, alltså om vi går tillbaka till det här som jag sa med fokus ett exempel på hur vi har jobbat då med hållbarhetsmålet är till exempel när det gäller investeringar är att vi har rätt tydligt gjort, apropå det Jens säger här, vad är bra och vad är dåligt. Ja, något som inte är bra det är om man bryter Parisavtalet. Då har vi exkluderat ett antal företag, ett antal miljarder. De skyfflar då över till, som vi säger, ett grönt mandat som då ska ge en bättre avkastning än vårt världsindex men också bidra på ett tydligt sätt till en hållbar utveckling. Där inkluderar vi till exempel vatten som vi har jobbat väldigt mycket med även på annat sätt i de investeringarna. Så att det är ett exempel på vad vi har gjort under det senaste året. Och så här kommer vi fortsätta försöka jobba med portföljen. Bra. Och många av dem som är med på panelen här, faktiskt alla kapitalförvaltare, är ju delaktiga i ett nätverk. Swedish Investors for Sustainable Development som Sida samlar och som vi får höra lite mer om sen. Finns en broschyr om det här också som ni kan ta på vägen ut och naturligtvis en hemsida också. Men då går jag över till dig Lotta. Du bevakar ju de här fonderna och kapitalförvaltningen som ledarskribent och tycker till om vad de gör och så. Finns det verkligen en möjlighet att investera i enighet med Agenda 2030? Är det lönsamt eller måste man göra avkall då på avkastningen? Man ska absolut inte göra avkall på avkastningen. Det tycker jag det är helt vitalt och det måste spararna vara klara över. Att annars är det inte långsiktigt. Då vill man ge bort pengar till ändamål man tycker är fina, då kan man göra det. Men ska man investera i fonder till sin pension, då måste man sätta tryck på de som sköter förvaltningen att ja men vad har ni problemet här är att det finns så många standarder. Det är verkligen en fråga som utomstatliga organisationer skulle kunna ägna sig åt med och företagen med att jobba fram så att det blir färre standarder. För det är helt hopplöst för en sparare eller en konsument eller ens en halvstor investerare idag egentligen att värdera en tillgång bara är grönmarkerad. Jag tror att det finns en stor okunskap och det gör att det finns en stor risk för att det blir massa greenwashing och att det inte alls blir som man har tänkt sig och att det inte var särskilt grönt det man köpte. Så det är ju jätteviktigt för förvaltarna att de har koll på det. Det är lite svårare för spararna, men spararna ska absolut kräva lika hög avkastning. Det är ju väldigt långsiktiga pengar dock. Investerar man i tidiga faser så tar det ju tid. Så det är klart att det är en risk. Men man måste ha klart för sig att det är lika mycket risk på uppsidan som på nedsidan. Så att säga. Så att inte hela risken ligger på nedsidan. Och att inte alla blir liksom carried away och springer iväg åt ett håll. Kanske man överinvesterar och om det finns för få produkter så betalar man för mycket för dem. Men gör de här förvaltarna tillräckligt då tycker du när det gäller just hållbarhetsfrågor och Agenda 2030 inkluderat i det? Ja, alltså det har jag ingen synpunkt på egentligen. Jag tror att finansmarknaden har en fantastisk roll. Finansmarknaden är duktig på att ligga och nosa längst fram. Vad händer? Hur ser det ut här? Det liksom, vändpunkten kom ju någonstans där de här frågorna blev på allvar faktiskt i företagen också. Kom ju efter Al Gore. Det hade man pratat om innan. Men det var ingen med någon väsentlig makt över operationen som intresserades för sånt här. Utan det fick. Perifera personer hålla på med. Så att det är ju på riktigt nu. Det är liksom en verklig fråga.
Alltså, fondförvaltarna och investerarna kan ju inte trolla. Jag tycker inte att de ska behöva driva en idealistisk agenda. Egentligen. Men är hållbarhet en del av det moraliska ansvaret som man har mot sina sparare och förmånstagare, tycker du? Ja, alltså jag är lite optimistisk. Så jag tror ju att man inte... Om man verkligen gör en bra analys av en långsiktig investering och inser att det kan komma en del av dagens fossila investering kan bli osäljbara. Om det tar 5 eller 30 år, det är helt omöjligt att säga. Men om man gör sin analys ordentligt, så vet jag inte om man behöver vara så moralisk. Det kanske räcker en bra analys. Jättebra, tack. Peter, då går jag över till dig. Du är ju specialist på utvecklingsmarknader, Frontier Markets, och ni är det på East Capital. Vad tror du att Agenda 2030 betyder för de här marknaderna som håller på att utvecklas, de här Frontier Markets och kanske även steget före det? Ja, det här är ju så otroligt stor del av världens befolkning, så att om inte det blir rätt från början här så kommer det få stora konsekvenser för genomföra Agenda 2030, så att vi måste ju helt enkelt bara se till att det blir rätt från början. Och jag tror att det är än viktigare att man ställer de krav som vi ställer på bolag i vår del av världen på de bolagen också. Och det är väl den bästa grejen som vi som investerare kan göra, det vill säga att vi ser till att nu är det så många människor som får det bättre i världen, som kommer in i medelklassen, som börjar konsumera mer och mer, så måste det konsumeras på ett sätt som faktiskt gör det hållbart för framtiden. För att det är väl det viktigaste vi har egentligen, skulle jag säga. Men hur lätt eller svårt är det att komma till de här otroligt krävande marknaderna med regler och förhållanden som gäller här i västvärlden? Jag tycker ju att det underbara med de här 17 målen, det är ju att det är självklarheter. Det är ju på något sätt inte några konstiga saker, utan det är ju på något sätt självklart för oss alla. Man kan ju, tittar på dem, så kan man ju, det är ju ingenting man kan direkt invända mot överhuvudtaget. Och så är det ju även för de människorna. Men det som vi alltid försöker göra för att förstå när vi investerar, det är ju att lära känna ägarna bakom bolagen. För på något sätt är det ju startare med ägarna. Och det här är ju någonting som vi har haft förmånen att kunna göra då sen vi startade i Skattle för 20 år sedan, mitt i privatiseringen i Östeuropa. Då handlar det ju alltid om att who is the good guy, who is the bad guy. Undvika de dåliga och vara med de goda. Och det, hittar man de ägarna som verkligen tror på det här och verkligen vill jobba med bra corporate governance, så genomsyrar det bolaget hela vägen igenom, både när det gäller E och S-frågorna, det vill säga environmental och social-frågorna också. Så att det handlar väldigt mycket om att lära känna människorna bakom företagen, ofta entreprenörerna. Men vad säger då bolagen när du kommer ut där på marknaden om, hör du, det här Agenda 2030? Är de medvetna om det? De är eller? Mycket mindre medvetna än vi, absolut. Däremot kan man säga att det har skett en väldigt stor förändring under senare år, så att det är många som pratar om ESG i stora drag, och där är de mycket mer medvetna. Sen det här SDG-målen är ju nästa del, det är väl nästa utbildningsrunda som vi håller på med just nu egentligen. Inte bara vi, men många andra investerare också. Bra. Då vänder jag mig till er, Lisa, Carl. Ni har lanserat nya fonder på temat Agenda 2030. Mm. Och Staffan, ni har relanserat en fond på temat Agenda 2030. Det här verkar ju jättebra, men är det inte så att allt kapital måste gå i linje med Agenda 2030? Det är the impact som räknas, inte the intention of the money. Absolut. Och det är väl därför det är så viktigt att man har grundläggande hållbarhetskriterier för samtliga investeringar. Det som är riktigt intressant med de här nya spjutspetsfonderna, i vårt fall heter den Global Impact, Global Solutions, det är, jag vet inte vad jag heter... Hållbarhet hedge. Nej, men det de fonderna gör, dels så sätter det ju ljuset på någonting så man får upp intresset. Sen är de ju väldigt nischade. Det vi ser nu är att bolagen blir väldigt duktiga på att rapportera på SDG:erna. Så att det krävs ungefär $7,000 i årliga investeringar för att uppnå de här målen. Så att om det inte är en investeringsmöjlighet som man bör ta tillvara, så vet jag inte riktigt vad det är. Vilka mål är då mest investeringsbara, tycker ni?
Ja, men miljöarbetet börjar ju någonstans med, som vi alla har fått lära oss, så finns det energi, transport och mat. Det är de stora bovarna. Och börjar man leta där så finns det enormt mycket att göra. Och därför tror jag, när vi blir vana med att se vår värld ur STG-perspektiv och förstå de utmaningarna och förstå hur vi avhjälper de problemen och hitta bolag som löser det här, då finns det enormt mycket bolag att hitta. Så jag tror egentligen inte det handlar om att produkter, man ska hitta en produkt som är en fantastisk spjutspets, utan det här handlar om att ställa om hela vårt kapital som vi ansvarar över totalt. Men vad säger du om det här? Nya fonder i all ära, men ska inte hela kapitalet med? Och hur ska man jobba med det och hur jobbar ni med det? Den viktiga frågan är så här att, och jag tror jag har varit och lyssnat nu på några paneler här idag också när vi pratar om hållbarhet i olika branscher, och alla våra branscher har ju ett introvert perspektiv och vi behöver lära oss det här. Om vi tittar på vårt fondbolag så är den största och viktigaste faktorn vi jobbar med är att trigga kunskap om vår planet och det socialekologiska systemet. För vi är gamla fondförvaltare som förstår hur vi analyserar bolag och kan finansanalys. Men kan vi knyta ihop de där två, då kommer vi, våra förvaltare vara fantastiska på att hitta omställningsbolagen. Och jag är övertygad om att det bara är så vi på riktigt får den här transformativa omställningen i världen och vi faktiskt får ett kapital som tar tag i stafettpinnen. Det handlar om allt kapital. Ja. Staffan, vad säger du? Kommer ert kapital att nå de här riktigt svåra marknaderna ut till dem som sådana här världsbanksinvesteringar kan ge? Eller finns det några begränsningar där? Förlåt, nu. Kommer ert SPPs kapital att nå ut till de här riktigt svåra frontier markets och påverka även mål 1? Eller är det lättare att investera i västvärlden? Alltså vårt kapital ska ju finnas över hela världen, över hela Sverige och över hela världen. Och vi ser ingen skillnad på svåra och lätta marknader. Det är ju vårt sätt att investera som ska lösa det. Men jag tror det viktiga när vi pratar är liksom påverkan. Vi pratar väldigt mycket om att vi investerar hållbart. Vi liksom utesluter och vi väljer ut de bästa. Men hur många av oss pratar om vad vi verkligen har för impact? Vad vi har för påverkan med vårt kapital? Och vi jobbar på SPP, så vi jobbar enormt aktivt med att reducera bland annat koldioxidavtrycket i våra investeringar. Och vi har räknat ut att på ett års sikt så har vår portfölj 2,5 miljoner ton lägre koldioxidavtryck än om vi skulle placera samma pengar i indexfonder. 2,5 miljoner ton, det är lika mycket som 1 miljon flygresor tur och retur mellan Stockholm och Kanarieöarna. Det är påverkan för oss. Det är en sak. Vi pratar väldigt mycket om Parisavtalet och klimat. Men det är precis lika mycket vill vi påverka genom att investera i jämställda bolag. Att få liksom upp jämställdheten i världen. Att investera i bolag som löser problem som vattenförbrukning och annat. Så vi har kommit en bit på vägen, men vi är långt ifrån mål. Jag tror ingen är ens i närheten av där man ska vara med att verkligen mäta påverkan från ens investeringar. Tack. Ja, Karin, välkommen. Nu har deltagarna i nätverket här, Swedish Investors for Sustainable Development, pratat lite om hur de har jobbat med agendan och investeringar, påverkan, redovisning och sådär. Men jag skulle fråga dig, varför samlar Sida det här nätverket? Varför är investerarna viktiga, tycker du? Ja, just det. Ursäkta att jag är sen. Jag kommer direkt från Stockholm. Men vad heter det? Ja, ni har säkert redan sagt det viktigaste. För det som är det viktigaste är ju egentligen den här som flera av er har. Det är de 17 målen och det är mål 17. Det vill säga att vi alla måste hjälpas åt för att nå hållbarhetsmålen och för att nå riktig fattigdomsbekämpning. I alla världens kontexter så är det traditionella, om jag får uttrycka mig så, biståndet ska jobba med att bygga kapacitet, utbildningssystem, bygga antikorruptionsarbete, ha ett juridiskt system som funkar och så vidare. Det vill säga samhällen som det går att investera i. Men vi har ju också en hel del kontextkunskaper apropå svåra och lätta länder som flera av er tog upp, som vi säkert kan bidra med till investerare och andra. Men det ska det traditionella biståndet göra och det gör vi. Men det som sen måste leda där den långsiktiga hållbara fattigdomsbekämpningen uppnås, det är genom investeringar och fler jobb på olika sätt. Hållbara investeringar som leder till fler hållbara, både socialt hållbara och ekologiskt hållbara jobb helt enkelt. Och det måste ju investerarna se, och det ser de svenska investerarna, vilket jag tycker är jättespännande och kul.
Du var ju med på scenen här för ett år sedan. Ja. Vad tycker du det ser ha hänt det senaste året? Vad är det bästa som du tycker? Oj, det har hänt jättemycket. Jag vet inte, ni har säkert nämnt det innan jag kom. Men det här nätverket har ju varit jätteaktivt på olika sätt. Vi var bara, vad var vi, 4 på scen tror jag förra året. Så vi är fler här. Jag tar det som ett bevis på ökat, ännu mer ökat engagemang för att uppnå hållbarhetsmålen. Och för att se att det finns ingen motsättning mellan investeringar, privat företagsamhet och fattigdomsbekämpning. Utan tvärtom faktiskt. Och vad ser du störst behov av här framöver? Vi har pratat lite om redovisning, indikatorer, mätbarhet och sådär. Men vad skulle du vilja ge för medskick här? Det finns nog flera olika saker. Vi har på de senaste mötena pratat ju en del om korruption och antikorruptionsarbetet. Och jag tror att vi har en del att lära varandra i just hur man förebygger att korruption överhuvudtaget händer. Och hur man agerar i de lägen när det händer. För det här är miljöer med extremt fattiga människor och dålig institutionell kapacitet. Och då måste man vara, de är rätt sagt så här, man får inte vara naiv. Utan vi måste ha system som gör att de investeringar och jobb som görs ska nå också fattigdomsbekämpning. Och det bistånd som används ska nå målen, det vill säga nå de allra fattigaste. Och där har vi en del att lära varandra. Men sen tror jag att vi gemensamt kan hjälpas åt att se till att kapital och investerare som har sitt hemvist i fattigare länder och i de länder där vi, där de som vi pratar om nu, att de också investerar hemma och inte i så mycket i andra marknader. Jättespännande. Ja, hörni, då vänder jag mig till allihopa er och ni får räcka upp handen den som vill svara eller träda framåt. I FN-sammanhang och Global Compact så talar man om waking up the trillions, att det finns massor med sovande kapital. Vi har varit lite inne på det där borta hörnet tidigare. Men alltså det finns slumrande kapital som borde kunna investeras ännu mer hållbart, ännu mer i linje med Agenda 2030. Stämmer det här? Finns det en massa sovande kapital? Ja, men det finns ju onekligen en utvecklingspotential och ett kunskapsglapp. Och jag tycker vi har varit inne och berört, Lotta, du var inne på och pratade om det här med avkastning kontra hållbarhet. Och jag kan inte se det på annat sätt än att vi saknar en del i vår analys som kan knyta ihop kortsiktighet och långsiktighet. För alla vi och utvärderas just konstant på relativt kortsiktiga mått. Man utvärderar oss på avkastning och sånt. Om vi skulle kunna hjälpas med de som kan miljön och de som kan ekologin och börja sätta en planetärt perspektiv på den långsiktiga kostnaden och knyter ihop det här, då tror jag på riktigt vi skapar en kraft som alla konsumenter här ute kommer lägga på våra axlar, att vi måste lyckas ta både det kortsiktiga och långsiktiga perspektivet. Och då knyts hela säcken ihop. Då kommer det inte finnas bruna obligationer längre. Då finns det bara gröna. Hela det här sätts igång då. Så det går definitivt att wake up the trillions. Men jag tror på, som du var inne på, mål 17, att vi samarbetar runt det här. För vi har inte hela kunskapsbasen. Och det har inte heller andra branschföreträdare. Så vi måste jobba ihop. Vad säger du, Javiera? Förlåt, jag missade dig i första rundan. Ni jobbar med hållbarhet i alla era placeringar. Hur jobbar ni med Agenda 2030 i alla investeringar? Gör ni det också? Och sen lite det här om waking up the trillion som du kan lägga till. Ja, nej, men jag tror för vår del så behöver vi inte väcka upp några pengar. Så känner vi nog. Vi jobbar med att placera vårt kapital för våra sparare som idag är de privatanställda arbetarna i Sverige. Vi har 4 miljoner kunder och våra kunder har ganska knappa marginaler som pensionärer. Så det är väldigt viktigt för oss att se till att alltid varje dag försöka skapa så hög avkastning som möjligt. Nu tror vi inte att det finns något motsägelseförhållande mellan en hög avkastning och hållbara investeringar. Vi är helt övertygade om att bolag som på allvar jobbar med sin hållbarhet också kommer att generera högre avkastning. Jag är lite inne på det Kalle säger här tidigare, att vi måste bli bättre på att integrera hållbarhetsfrågor helt i investeringsprocessen. Och jag tror att lyckas vi med det så står vi här om 5-10 år och så pratar vi inte hållbarhet längre, för att det är en naturlig del i investeringsprocessen.
Rent specifikt så jobbar vi generellt, men om vi ska nämna något så har vi gjort en del infrastrukturinvesteringar i vindkraft. Senast faktiskt förra veckan annonserade vi att vi köper in oss till 35% i ett bolag som heter Stena Renewable som är svensk vindkraft. Och det här är ju förstås den typen av investeringar vi letar efter. Det är ju bra, okorrelerad avkastning till våra sparare och står också för förnybar energi. Så det är ett exempel. Men waking up the trillions, det finns inga trillions att väcka upp. Nej, men jag tror nog att de är väckta. Sen så kan vi alltid bli bättre. Men jag tror inte det finns någon kapitalförvaltare i Sverige som inte är medveten om hållbarhet och på något sätt försöker inkorporera det i sitt arbete. Nej, och indexplaceringar, ser du någonting där som man skulle kunna väcka upp? Eller? Ja, men jag skulle säga att det är alltid svårare med den här typen av frågor när det gäller index och indexplaceringar. Ska man vara helt säker på att man har hållbara investeringar så måste man också ligga nära bolagen och känna bolagen. Och det gör att har man väldigt många bolag i sitt innehav och har man indexplaceringar så blir det oftast också svårare att exakt veta vad man har i placeringen. Nu har vi flera här. Vi har Lisa, sen har vi Rickard och Peter. Varsågod Lisa. Ja, nej, jag tänkte börja med mål nummer 17. För att tillsammans så representerar vi nog majoriteten av alla svenskar som investerar i våra produkter på ett eller annat sätt. Och vi måste lära oss att kommunicera hållbarhet. Vi måste skapa konsumentefterfrågan. Vi har ingen gemensam definition. Vad är en hållbar fond? Vad är hållbarhetsarbete? Hur jobbar vi med ägarstyrning, integration med bolagen? Så att som konsument, hur ska du då, om inte vi kan förmedla en tydlig bild vad vi ställer för krav, så förstår jag inte riktigt hur konsumenterna ska kunna ställa de kraven på oss. Och det är det som kommer wake up all the trillions. Jättebra. Rickard, waking up the trillions. Och lite ägarstyrning kanske du kan... Ja, jag tänkte just vidga vyn lite. Nej, men alltså jag håller med Javier. Jag tror inte man behöver väcka upp några trillions. Jag tror att trillions har redan fattat vart det här är på väg. Och jag tror snarare att man måste överbrygga produktutbudet och den efterfrågan som finns. Vi har varit inne i det här i 10-15 år. Jens sa att han har varit inne i det här i 30 år. Så att några av oss har varit inne... Ja, 40 var det. Vi har alltså en vilja och den växer kraftigt att givetvis ta Agenda 2030 och hållbarhetsmål i liksom... övervägande när vi investerar. Så det är inte problemet. Men det vi har märkt under de här 15 åren, det är ju att det finns ju inte liksom, även om vi vill sätta kapital så är det svårt att få ut det. Det är den ena aspekten. Sen det här med index och de här investeringarna i det som är bra. Jag tror vi måste vidga vyn och bara erkänna att här finns det då i branschen ett uttryck att alfa och beta, det vill säga aktiv förvaltning kontra passiv förvaltning. Och aktiv förvaltning är svårt, det vet vi. Ingen idag kan säga att ja, det där kommer liksom ge överavkastning. Och jag håller med Lotta att vi måste se till att vi avkastar bra när vi gör de här typen av investeringar. Vi ska göra det givet som vi som investerare, det vi verkligen tror på i aktiv form. Men då kommer jag tillbaka till det här med ägarstyrning. Det viktiga är här att ändra bolagsbeteende. Se till att de följer det här ramverket som Agenda 2030, Parisavtalet, internationella konventioner och så vidare innebär. Och inte bryta mot det. Det finns många bolag som fortfarande går emot, alltså lobbar emot Parisavtalet. Då kan vi hålla på och säga nej, vi plockar bort dem ur portföljen nu som är mycket inom oljebolag till exempel. Alla får panik. Alla, har ni koldioxid i portföljen? Men det viktiga är väl att vi ser till att den koldioxid vi har förbättrar sitt sätt att förhålla sig till hållbarhetsmål och annat. Så att jag är helt övertygad om att många av de oljebolag vi har idag till exempel, de kommer vara energibolag om 10-20 år. Då gäller det liksom att se till att de går dit, använder kassaflödet till att göra annat, solceller, vindkraft och vad det nu är. Det är det viktiga. Inte liksom att vi ska sitta och gissa vad blir bra i framtiden. Påverka bolagen. Bra. Då ska vi se Peter och sen Lotta.
Jens och Lotta. Sen ska vi gå vidare på nästa fråga. Så kort nu. Jag tror ju definitivt det finns en del att väcka upp. Och framförallt, så säger, jag jobbar ju då inom emerging och frontier markets. Det är kanske 15% av världens marknadskapitalisering. Men det är ju den absolut största delen av världens befolkning. Så jag kommer tillbaka till det här att ska man ha en impact i den här delen av världen så måste man ställa mer krav. Vi jobbar ju med kunder över hela världen. Och vi ser tyvärr en tendens att man tenderar att vara mindre krävande när det gäller investeringar i emerging och frontier markets. Ungefär som man säger, det här är ändå inte värt det, de är inte riktigt lika utvecklade, etc. Och jag tror att det är helt fel att se på det hela. Jag tror man ska vara ännu mer strikt i den här delen, än snarare och åtminstone hålla samma ribba på det hela. Och det är ju på något sätt, ofta så indexeras den här typen av exponering och om man har aktiva förvaltare så ställer man inte krav på hållbarhet. Och den delen tror jag måste förändras ordentligt för att få effekt på det här. Så att där är definitivt trillions att väcka upp. Bra. Jens eller var det Lotta? Ja, Lotta. Jag tror att det är viktigt att man inte bara tittar till att vi letar nya cleantech-bolag. Det ska man naturligtvis göra, men de är så små så det är så lite pengar. Och tyvärr så verkar det inte som om storbolagen jagar dem på samma sätt. Till exempel oljebolagen borde ju jaga sådana på samma sätt som stora bolag jagar små IT-bolag. Men så borde det funka, men det gör det inte riktigt ännu. Det är kanske en tidsfråga. Men det är viktigt att man tittar på och värderar upp de som faktiskt förändrar sin produktion. Så som SSAB och LKAB tittar på framställa fossilfritt stål till exempel. Jättebra. Jens, vill du komma in här? Ja, nej, bara kort. Jag tycker det är viktigt att vi som står här inser vilket stort ansvar vi har. Därför vi har mycket pengar, men vi kommer också från Sverige. Och för ett litet tag sedan så var jag på ett möte med ungefär 10 personer. Och då sitter Al Gore där och då satt Mark Carney som är Bank of Englands chef. Och där satt också Hank Paulson som var tidigare chef för Goldman Sachs. Och så tittar de på mig och säger, och vad tycker de globala finansmarknaden? Lite konstigt kändes det. Men poängen är ändå att vi som står här, vi är faktiskt föregångare. Och då handlar det väldigt mycket om att mappa upp det hela mot de här SDG-erna. Därför att det är inte bara grönt. Och det märker ju här att vi alla har vår favorit och sådär. Va? Men poängen här det är ju att det är de samlade länderna i världen som har sagt att det är inte en som är bättre än de andra. Utan det är de här 17. Och det är ju svårt. Och vi börjar resan allihopa mot att ta ut 2-3 stycken. Men vi kommer ju att trycka oss framåt där. Men du har ju sagt att ni kommer att investera i alla mål. Stämmer det? Förr eller senare kommer vi, precis som Javier uttryckte det, väldigt bra. Det här blir ju mainstream. Och då kommer vi att bli granskade, för då kommer Lotta att titta på oss. Och då innebär det också att granska oss. Och det innebär också att det inte bara var investeringen, utan det är också vilket kaffe vi dricker på jobbet, hur vi flyger, och hur du inte hit, och så vidare. Vi måste tänka igenom hela biten. Därför att det funkar inte bara att titta på Carl, det är inte bara fondbolaget, utan det är hela banken. Det är inte bara Lisa i Robur, utan det är hela liksom Swedbank. Och där kommer vi att granskas, och då måste vi ligga framkanten. Men innan vi har nått alla de här målen skulle jag tala om mål 1, ingen fattigdom. Hur ser ni, liksom, vad är begränsningarna för er att investera mer? Vi förstår att ni kan inte investera hela portföljen, men finns det tillräckligt med instrument? Eller hur ska man liksom intressera finansmarknaderna mer för de här riktigt svåra marknaderna? Staffan? Alltså, kapital är det är ingen brist på kapital. Och det finns ju väldigt många som alltså vi investerar ju gärna i utvecklingsländer mycket mera. Men vi behöver en infrastruktur för att nå fram på rätt sätt med kapitalet dit. Och SIDA och svenska staten så har ju fantastiska garantier, alltså biståndsgarantier som kan användas. Och det som vi länge har efterlyst är att kapitalet tillsammans med statliga garantier, men också med organisationer som kan slussa kapitalet där det behövs i utvecklingsländer. IMF, Världsbanken, Afrikanska utvecklingsbanken, Europeiska, Asiatiska. Och jag tror att det svåra är att hitta investeringsobjekten i utvecklingsländer. Och där tror jag att det krävs investerare tillsammans med garantier, men i all synnerhet de globala utvecklingsbankerna som kan nå fram på rätt ställen. Men de tre tillsammans så tror jag har möjlighet att slussa väldigt mycket kapital till utvecklingsländer och göra enorm skillnad.
Spännande. Hörrni, vi ska snart släppa in publiken här, men jag tänkte ta en gruppfråga, prova mig på det. Och då får ni räcka upp handen och sen får den som vill kliva framåt och säga någonting. Vem tror att Agenda 2030 innebär stora investeringsmöjligheter? Härligt, helt eniga. Någon som vill kommentera det lite kort? Karin, vill du? Jag sa ju siffrorna innan. Det krävs ju enorma investeringar i de bolagen som redan jobbar aktivt mot de globala målen. 10% av den globala ekonomin, sägs det. Så att, ja. Vem tror att ni kommer att investera i alla mål på något sätt om 5 år? 4. Spännande. Vem vill kommentera det? Varför räckte du inte upp handen? Jag följde ju dig för att göra. Du var ju, du precis, men det du sa. Du sa ju att det skulle... Men om man börjar titta på dem så indirekt så är man ju redan i de flesta faktiskt. Och det tror jag gäller för samtliga här. Sen handlar det ju om mätbarheten. Att vi kan inte riktigt mäta alla målen än så länge. Men det kommer ju bättre och bättre tal hela tiden. Gabriela? Nej, men jag tror att världen är inte så enkel så att man kan förknippa varje investering med ett av målen. Och jag tror inte vi ska ägna för mycket tid och fokus på att göra det. Det viktiga är att vi som kapitalägare i våra stora portföljer ser till att det kapital vi har är hållbart investera. Och då är det hela kapitalet. Rickard? Ja, om jag skulle rephrase, om du hade sagt engagera sig i alla målen, då hade jag haft två händer i luften, men investera i det är en helt annan sak. Okej. Vilka tror att ni kommer att engagera er i alla målen om 5 år? Härligt. Då så, har vi några frågor här i publiken? Vi har där borta, ska vi se vad vi har mikrofonen. Ja. Och du kan väl säga ditt namn och sen kort frågan bara. Okej, Dennis heter jag. Den akademiska litteraturen kring det som brett kan kallas för doing well by doing good, den är ganska splittrad. En hypotes skulle kunna vara att det finns skillnader mellan länder, skillnader mellan marknader. Min fråga till er, vad är er erfarenhet? Är det något ni iakttagit och hur kan man överbrygga en sån utmaning om så är fallet? Kan du kort säga frågan igen? Jag tror inte alla uppfattade. Finns det skillnader mellan relationen med, eller ja, egentligen, finns det skillnader mellan om en avkastning i en hållbar investering är hög mellan olika länder? Ja eller nej? Jättebra. Carl? Det korta svaret är säkert ja, men ett lite längre svar är att jag tror att det är jätteviktigt att vi som investerare försöker förstå vår världsbild ur ett annat perspektiv. Om vi kan ta oss utgångspunkt i de här 17 målen nu som vi gladeligen har fått presenterat för oss. De representerar en kvantifiering av problem, hur vi ska få en hållbar utveckling. Om vi förstår oss på hur bekämpar vi dem, hur löser vi dem, då kommer de möjligheterna vara större eller mindre i olika geografier eller i olika branscher. Och där är vår uppgift att hitta bolag som är bra att investera i. Så jag tror ju att hela den här frågan om avkastning och hållbarhet går i linje med varandra. Den är lite för liten. Utan du måste inse att absolut kommer vi tillsammans över tiden att hitta bolag som hjälper världen till en hållbar omställning. De som är först av oss kommer bli bäst av oss och de som ni vill investera hos. Så det är vår uppgift. Tack. En till fråga där borta i hörnet. Hej, Magnus Empel från Världsfonden WWF. Hur mäter ni? Hur sätter ni mål? För finanssektorn fungerar ganska kortsiktigt. Och det är inte sagt som en anklagelse, utan det är mer som ett konstaterande som jag tror ni alla är medvetna om. Och här pratar vi 2030 som egentligen är bortom, liksom. Så det vore jättespännande att höra hur ni i det här samarbetet har börjat identifiera mål och mäta att ni faktiskt bidrar till det som ska vara uppnått 2030. Javiera? Jag tror att det är en väldigt relevant fråga. Det som vi inte riktigt kan mäta, det finns inte riktigt i finanssektorn. Och det här är oerhört svårt att mäta. Jag tror att vi har olika ansatser. Om man bara tar av oss infört en policy för fossilt bränsle.
Vi har exempelvis en policy som innebär att vi inte investerar i bolag som har mer än 10% av sin omsättning i utvinning av fossilbränslen. Det är sådana saker som vi måste till, och Lisa har varit inne på det, att vi mäter på olika sätt, vilket blir väldigt svårt för kunder och konsumenter att förstå vad det är de investerar i. Och här behöver vi jobba väldigt mycket hårdare för att åstadkomma något som är mer gemensamt. Staffan, vill du säga någonting också? Jo, jag tänkte bara, alltså det mest uppenbara, det är ju att mäta koldioxidfotavtryck i investeringarna. Det kan nästan alla göra redan. Men sen är frågan i följande, alltså det går ju att mäta hur man investerar i jämställda bolag, hur man investerar i bolag som vill sänka vattenförbrukningen. Men ofta är inte problemet där att vi inte kan mäta. Vi kan mäta, men det är ofta svårt att få data från bolagen på ett sådant sätt att vi verkligen kan visa vår påverkan. Så vi efterlyser också av alla bolag, när det nu kommer de nya hållbarhetskraven på hållbarhetsrapportering, så tror vi att med den hållbarhetsrapporteringen så kommer vi att kunna mäta och visa hur vi påverkar ännu bättre än tidigare. Ja, Carl. Jag tror att det mesta av det ni ser i mätbarhet idag är utvecklat av branschen, kapitalförvaltningsbranschen, och med fokus på hur bolag beter sig. ESG-mått till höger och vänster. Och där är vi olika, och det är en omogen marknad, så det kommer att utvecklas. Men vad jag tror de stora stegen är, som jag tror de flesta av oss håller på att jobba med, det är hur kan vi påvisa att våra bolag vi äger är i linje med de här målen. Det kan man göra dels genom att titta på omsättning och så. Där är jag helt övertygad om att branschen investerar jättemycket pengar. Och nästa steg är att sätta på den här scenarioanalysen av hur utvecklas världen på ett hållbart sätt. När vi lägger på de glasögonen och börjar titta på utifrån perspektiv på oss, då kommer man kunna göra sådana bedömningar. Och det finns redan oberoende firmer som Two Degrees Initiative och sådana här, som faktiskt analyserar oss ur sådant perspektiv. Peter, också tar vi nästa fråga sen. Yes, jag är inne på precis som du sa, att jag tror det viktiga är kanske inte just mätbarheten i första steget, utan att man börjar se hur de bolag man investerar i faktiskt omfattar de här 17 målen i sin verksamhet. Och det är så vi har approcherat det hela. Vi jobbar med ESG-frågor. De går att mäta rätt mycket. Men sen lägger vi till SDG-modul efteråt, där vi helt enkelt får in de här. Och det här är ganska nya mål, så att det är ju learning by doing. Och portföljen utvecklas, och vi ser hur mer och mer av de här målen kommer in i portföljen. Bra, då har vi en fråga till här nere från golvet. Hej, tack så mycket. Charlotte Petri Gonitska heter jag, och var en gång i tiden inblandad i det här initiativet, och först och främst jätteimponerande faktiskt med den här panelen. Jag tror att vi måste verkligen ta allvarligt på den föregångarroll som Sverige har. Och de här sovande triljonerna, de är faktiskt allvar utanför Sverige. Det finns en massa saker som inte sker, som vi behöver se hända för att den här agendan ska bli genomförd. Av alla de investeringar som sker privat nu, så går endast 7% till de svåraste miljöerna. Så jag vill gärna ställa en fråga och kanske uppmuntra samtidigt det som Staffan tar upp. När det gäller möjligheten att investera i de svåraste miljöerna och faktiskt samtidigt tro på avkastning och så fattas det en del arbete. Det fattas investeringar i kapacitet för att få bankable project, eller få det att fungera på fullt allvar. Och där kan man samarbeta, som Staffan gav uttryck för. Det går att se till att statliga medel och att mål 17 levererar på att vi säkert hittar de olika instrumenten som behöver samverka, typ garantier. Vi behöver, för att det här ska bli en rörelse globalt, fler sådana exempel. Vad gör Sverige för att ta plats i de olika forarna för att driva på den här utvecklingen? Vad gör Sverige för att försäkra sig om att de multilaterala bankerna och så blir bra på det här? På vilket sätt, alltså, finns det en strategi utöver ert eget vinnande, så att säga, på de här investeringarna, att driva på internationellt? Vem vill svara på den frågan? Kan vi svara lite tillsammans? Det är en av de frågorna som vi prioriterar just nu och kommer att ta upp inför höstens unga. Är den här på överhuvudtaget? Ja, jag hör inte att jag... Nu hörs det. Det är ett av de viktigaste frågorna som vi på Sida jobbar med just nu. Hur vi tillsammans ska kunna
pusha andra delar av världens kapital att faktiskt investera i med hållbarhetsmålen i linje med mål 17, men såklart röra alla målen. Det är olika svårt i olika länder. Jag var förra veckan i Afghanistan. Det kanske är en bit bort en del privata investeringar där, kan man säga. Men det byggs en hel del vägar av FN-systemet. Det är klart att det kan vara privatkapital där, och det är klart att det måste vara privatkapital i de regioner i Afghanistan där det är lugnare. Så att även i de svåraste miljöerna så måste det också vara privatkapital för att man ska uppnå hela hållbarhetsagendan, helt enkelt. Så det är en högt prioriterad fråga på Sida just nu. Staffan? Nej, men som ett enkelt exempel just på den. Tänk er, ta en region i Afrika. Att kunna installera solpaneler. De solpanelerna kanske skulle kunna möjliggöra en väldigt stor region att hålla skola för barnen på kvällarna och skapa undervisning och annat. Problemet är, vi har alla här runt bordet har pengarna för att finansiera solpaneler. Men hur vet vi att de solpanelerna, verkligen pengarna går till solpaneler och att det inte försvinner ut i korruption eller i annat? Där våra pengar tillsammans med Sidas garantier och som Charlotte är inne på, med multilaterala organisationer som finns på plats och kan länderna, som vet, som kan liksom det hands-on hantverket för hur man investerar i länderna. Det tror jag är liksom, det är den verkliga nyckeln till att unlocking the trillions som vi pratar om. Men vi vågar inte på egen hand, för vi kan inte åka ner dit liksom vi och kolla upp hur det är med korruption här. Jag tror inte att någon kommer att svara på den. Utan vi måste ha expertis på plats. Men med den expertisen, då kan magic happens. Absolut. Och som tillägg till den föregående frågan så kan man väl säga att vi har ordnat en konferens, en internationell konferens tillsammans med GRI, PRI och Global Compact. Där vi bjöd in internationella investerare också. Där vi skapade ett Stockholm Declaration. Där man som investerare åtar sig att arbeta med Agenda 2030. Och där vi har 29 signatärer med en trillion, US trillion, i förvaltat kapital, plus att vi åkte med en stor delegation till FFD-forum i april. Okej. Okay. Ja. En kommentar. Ska göra reklam för ett seminarium senare i veckan på torsdagen som Sida tillsammans med Exportkreditnämnden och Svensk Exportkredit arrangerar ett seminarium om det som vi på den här lingon kallar för bredare relationer. Det handlar om att vi har olika uppdrag i den svenska statsförvaltningen. Sida jobbar med fattigdomsbekämpning, bygga institutioner, hållbar fattigdomsbekämpning helt enkelt. EKN och Svensk Exportkredit på olika sätt ska stimulera svenskt företagande och svenskt näringsliv att investera och finnas utomlands för att vi ska få en bättre ekonomi här hemma. Det handlar inte om att vi ska byta arbetsuppgifter med varandra. Sida är inte en främjarmyndighet. EKN och SEK är inte en biståndsmyndighet. Men däremot ska vi komplettera varandra för att skapa ökad fattigdomsbekämpning är det som jag kommer prioritera. De kommer prioritera sina mål precis som det ska vara, men tillsammans blir vi ännu bättre. Så kom gärna på det seminariet också. Hörrni, time's running up, men några av de viktigaste sakerna som vi har sagt här. Mål 17, partnerskap is it. Det manifesterar ju inte minst den här panelen. Ungefär 80% av er tror att ni engagerar er i alla målen om 5 år, och några kommer till och med att investera i dem. Vi tänker på mor- och farföräldrar, att vi blir mor- och farföräldrar när vi jobbar med de här målen, och det är liksom kommande generationer som är väldigt viktigt. Utvecklingsbankerna har en superviktig roll att spela när det gäller att kanalisera nya investeringar. Och med det så tänkte jag avsluta med sista frågan. Vem lovar att det har hänt jättemycket på Agenda 2030 om ett år när vi ses här igen? Räcker upp en hand. Det kommer jag gjort. Härligt. Då så, en stor applåd till panelen.